God morgon! Välkomna till denna föreläsning nummer 6, tror jag. Det vi ska göra idag, vi ska fortsätta lite grann med SQL som vi gjorde förra två gångerna. Vi hade väl hunnit klart egentligen alla sökningar som vi skulle prata om. Och det här med Common Table Expressions som är ett bra sätt att dela upp en fråga i flera steg. Och så ska vi titta då idag lite grann på hur man lägger in och tar mål. Och sen kommer vi in på huvudämnet för idag, design och underhåll. Där man ska skapa sin databas. Hur gör man det? Hur vet man vilka tabeller man ska skapa? Och räcker det med tabeller eller behöver man andra saker, till exempel index? Men om vi börjar lite med fortsättningen på SQL då. Jag tror att egentligen så är det repetition från grundkursen, till exempel. Hur gör man när man lägger in en rad i en tabell? Vad heter kommandot i SQL? Insert. Och det man kan nämna är att som vanligt så är det lite olika detaljer i olika databashanterare. Insert into och into är som så mycket annat i SQL valfritt. Och så tar man till exempel sin tabell maskar och så skriver man values 1-7 till exempel. Och sen kan man ha ett komma och så kan man ha flera rader som man lägger in på det här viset. Och är det så att man har nullvärde som man vill lägga in, så kan man skriva null. Är det så att man vill ha defaultvärdet på den kolumnen, för man kan skapa defaultvärden på kolumner, så kan man göra det också, skriva default. Sen, vad händer nu om någon i underhållet av databasen här går och lägger till en ny kolumn i tabellen maskar? För det kan man göra. Alter table add. Ja. Specificera vilka kolumner det lägger in. Ja, det vill säga det här är fel. Man får ett fel. Och rekommendationen då, för att det är ju, för det mesta när man skriver SQL så sitter man ju inte och skriver i ett fönster och kör direkt. Utan det är någonting som är inbakat i ett program någonstans. Och kommer att finnas kvar under lång tid. Så rekommendationen är att man skriver vilka kolumner man lägger in. Om det är ID, namn och längd till exempel. Det är ju samma sak som att man bör undvika att skriva select stjärna i sin SQL. Annat än när man sitter och kör direkt, så här som man säger, ad hoc-kommando eller ad hoc-frågor. För att ligger det här inbakat i ett program och sen är det någon som ändrar tabellen, lägger till eller tar bort kolumn A. Då funkar inte det här plötsligt. Programmet får fel antal kolumner. Man kan också använda en select-fråga. Insert into maskar. Och så tar vi och gör som man ska göra, ID-namn. Och sen kan man skriva select och köra en fråga från, ja, så att man hämtar data som ska läggas in från andra tabellen. Och jag ska förresten nämna en variant till på att lägga in data. Man kan göra en kopia på en tabell. Om jag skriver till exempel select id och namn. Into. Och så hittar vi på ett namn på en ny tabell, maskar 2. Och så where, nej, from förstås. Ja, och så fortsätter SQL-frågan från where som vanligt. Då får man det vi kallar en tabellkopia. Vi tar ID och namn och så gör vi en ny tabell som heter maskar 2. Som då kommer att få, ja, två kolumner och så innehåller den
Men då blir det en väldigt enkel tabell. ID kanske var nyckel och namn kanske var unikt i maskartabellen. Men det kommer inte att bli den nya tabellen utan man bara löser in data. Går du att göra någonting med ID i samma släkt? Nej, inte direkt i... Det är någonting man fixar efteråt. Ja, eller så... Ja, det kan man göra efteråt. Eller så skapar man tabellen innan. Det här är väl mer tänkt om man behöver det som ett mellanresultat, tänker jag. Och som sagt, det här finns ju alla låtar på att hantera, men detaljerna skiljer, till exempel när man skrivs över. Man kan skriva flera rader data på det här sättet. Vi ska prata lite om datatyperna som man kan ha på sina kolumner också. Och räkna med uttryck. Jag såg att redan på första föreläsningen så hade ni pratat lite om datatyper. Integer och årsaker. Vi har pratat lite om det också i grundläggande SQL. Men jag ska säga några saker som är viktiga. Alla databas hanterare har ju ett antal olika datatyper. De brukar ha heltal och flyttal och så. Olika typer av strängar. Det som kan vara intressant och som inte finns i vanliga programmeringsspråk, för där finns ju int och float och strängar. Men det som finns i databashanterare, det är datatyper av den här typen. Decimal 10-3, vad är det för någonting? Jo, det är tal med decimala siffror. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Och trean, det är då antalet som är decimaler. Sådär. Och det är samma sak som numeric. Det där är något som brukar finnas inbyggt i vården.
programmeringsspråk om man inte har sett den här klassbibliotek och så. Varför vill man ha det där då? Det finns ju flygtal. Det finns datatypen float också. Och den kanske ni känner igen från C-sharp eller C++ eller C eller Java och alla andra programmeringsspråk. Och varför vill man ha den här datatypen när det redan finns flyttal så man kan lagra decimaler? En orsak är att flyttal, float, de är inte alltid exakta. Man lägger in till exempel 0,4 i databasen, tror man. Och sen visade det sig att det var inte alls 0,4 utan någonting sånt kanske istället. Det vill säga bara nästan 0,4. Och sen, om man då senare gör en sökning av den där typen, ja, då är det inte säkert att man får någon träff på den där raden. Fast man trodde att man var inom den. Men det här, det lagras verkligen som, ja, lägger man in 0,4 så vad databashanteraren gör då, det är att den faktiskt lagrar en 0,4 så att det blir exakt det värdet. Just för det man brukar ha problem, mäter man temperaturer eller något sånt och lägger in i datan på så. Då kanske det inte gör så mycket för att det finns ändå ett litet fel. Men räknar man med pengar så brukar det här vara viktigt. För i och med att det blir avrundningar på slutet någonstans i de sista decimalerna så kan det bli att det stämmer inte. När man räknar ihop sin kassabok så fattas det några öre på slutet. Och det vet jag att banker och sådana brukar vara så grälliga över att det fattas öre. Så därför så rekommenderar man, trots att man i många andra sammanhang skulle göra det, så kan man inte räkna med i alla fall pengar eller något annat som man behöver exakta värden till om man har decimaler och man ska inte använda float utan man ska använda antingen decimal eller så använder man den särskilda datatypen som faktiskt heter man. Säg att jag har en ränta på 1,67% och så sätter jag in en krona och får 1,67% ränta. Kommer man någonsin att räkna med 1,67 öre? Eller avrundar man direkt? Eller kastar decimaler eller sånt? Ja, jag vet. Men i alla fall, man har plats för ören eller cent eller vad det nu är för någonting som man har på just den valutan man räknar. En annan grej som jag tänkte nämna, det är det man brukar kalla för blobbar.
large objekt. Och i SQL server så kallar man inte det, den datatypen för blob, utan man kallar den för antingen binary eller var binary. Det här är var binary som man brukar använda sig av. Det är ungefär som varchar, strängar med olika längd. Var binary kan ha olika längd. Och vad kan man lagra i en blob? Binära filer som man brukar ha på sin dator kan man lägga i databasen. Ta till exempel bilder, JPEG-bilder eller någonting sånt, filmer, installationsfiler för program eller överhuvudtaget andra saker då, som inte är tal eller text egentligen. De där kan vara upp till 2 gigabyte. Och hur mycket är egentligen 2 gigabyte om man ska jämföra med saker? Får jag plats med en MP3-låt? Får jag plats med en film? Ja, jag får plats med en MP3-låt utan problem, för där är det några megabyte. En film, ja, där beror det på vad det är för film. En DVD-skiva kanske inte går in på 2 GB och en Blu-ray-skiva, om man ska ta en kopia av en Blu-ray-skiva så går det förmodligen inte in. För man kan få in 50 GB eller så. Men om man sedan tar installationsfiler för stora program, ja, då kan det eventuellt bli ett problem om det är 2 GB. Men saker som är mindre kan man alltså lagra i själva databasen. Ja. Det är då 2 GB per blogg? Ja, per blob. Och vad som händer då är att det där går ju liksom inte att ha en vanlig kolumn, för då skulle raderna bli 2 GB breda och det är jobbigt för databashanteringen att jobba med det internt. Så de lagras på ett annat ställe i databasen, så finns det en referens för raden. Men det är egentligen en implementationsdetalj. Utan vi kan lägga in saker i databasen. Och varför skulle man vilja göra det? Kan man inte ha, om man har installationsfiler och filmer, kan man inte ha dem liggande som filer på datorn? Och sen bara ange filnamnet i databasen. Varför ta besväret att kopiera den här filmen in i databasen? Man sa att man kan ha filstruktur om man har det på ett ställe. Ja, man får ju samlat på ett ställe och då har man ju nytta till exempel av backup. Det skulle ju kunna vara så att jag har satt upp backup på databasen. Men då måste jag, om jag har filer som ligger någon annanstans med datorn, då måste jag komma ihåg att backupa dem också. Och sen transaktionshantering. Om man jobbar flera mot samma databas. Databasen har väldigt fint stöd för att det inte ska bli några konstiga krockar när flera användare håller på att ändra samtidigt. Men det kanske vi inte har i vanliga filsystemet. Så jag liksom håller på att kopiera filer och har med och sen blir det konstiga krockar här. Så att det kan vara fördelar att lägga saker inne i databasen så att det ligger med alla andra då. Å andra sidan så kan det förstås vara lite trögt att kopiera så här mycket data in i databasen. Det tar förstås lite tid, men det kan vara värt. Sen finns det nu en massa man kan prata om datatyper här. Att man kan räkna på dem på olika sätt. Till exempel om man har strängar, era varchar eller... Om jag ska lagra text i databasen, använder jag varchar eller använder jag mvarchar? Ja, varchar det är ASCII-text, inga OÖ:ar. NVARCHAR, jag tror att N står för national, då kan man lagra
även sådana här konstiga tecken som OEU. Så det är det normalt använder för att vara text. Nu skulle jag säga någonting om Vårkjör och Gällvårkjör. Jag har helt glömt bort vad det var. Jo, det finns en massa funktioner för att jobba med olika datatyper, till exempel strängar. Det finns en funktion som heter reverse som vänder en sträng baklänges. Det finns en lower-funktion som gör om alla bokstäver till små bokstäver istället för stora bokstäver. Och substring som tar ut en del av strängen och så vidare. Så behöver man jobba med text i datan och alltså, ta fram liksom, delar av en sträng så kan man göra det. Det finns också sätt att omvandla mellan olika datatyper. Har jag läst in texten, låt oss säga 82, så är det inte talet 82, utan det är ju en 8 och en 2 som ligger lagrad. Ska jag göra om det till talet 82 så att jag kan räkna plus och minus och sånt, och då måste jag göra om det till ett tal. Och det finns det funktioner då i SQL-server som man kan göra om. Tidstyper ska jag nämna också. Det är något som man ofta behöver i databasen. Datum och tid och intervall, alltså tidsavstånd mellan datum och mellan tid. Det finns flera olika, date och... date och time och date time. Och man kan ange precisionen när man ska ha delar av sekunder och grejer. Jag tänker inte skriva upp alltihopa på tavlan, utan det får ni läsa själva. Och igen då, som vanligt, så skiljer det mellan olika databashanterare. SQL Server har sina datatyper. Det finns en standard och de flesta kommer att känna igen om ni jobbar till exempel i Oracle eller SQL eller någon annan dator presenterar, men det skiljer lite grann i detaljerna. Okej. Då ska vi gå över till det här med design och underhåll av databaser. Och en del av designen är ju förstås det här med att välja datatyp. Men vi ska prata lite annan design. Hur gör man om man ska skapa en databas? Ja, första steget är någon form av analys av den del av världen som man ska modellera. Jag skriver modelleringen. Och oftast så vill man inte jobba direkt med tabeller kanske, utan man ritar upp världen på något vis. Antingen med kanske den här typen av E-diagram. Säg att personer bor i hus, personerna har ett unikt nummer, ett namn, och så säger man att de bor inte i huset, de äger huset. För då kan vi ha ett många till många samband. Att flera personer tillsammans kan äga ett hus och ett hus kan ägas av flera personer. Husen kan få nummer, de kan få adress och så vidare. Sen kan vi ha hur många procent andel av huset äger man. Det skulle ju kunna vara så att flera personer äger ett hus, men en äger 50% och sen två andra äger 25% då. Eller något annat sätt att rita upp. Kanske med den där typen eller någonting annat. För man vill gärna kunna prata om saker som någon person äger hus utan att prata tabeller. Till exempel det här att ja, hur många tabeller måste jag göra för att göra en databas av de här personerna som äger hus? Det blir ju en persontabell med kolumner och nummer och namn. Det känns ju rätt naturligt. Och sen får jag en hustabell med kolumner och nummer och adress. Men eftersom det är många till många samband här så
måste jag göra en speciell tabell för ägersambandet. Att person nummer 1 äger hus 7, person nummer 1 äger även hus 8 och person nummer 2 är med och äger hus 8. Och sen skulle det vara procenter också, så att det kanske var 150 och 50. Så att man får en sån här tabell. Och det där, när man ska sitta och prata med någon mäklare eller något sånt, och hur jag ska göra databasen åt firman eller något, då kan det vara lite förvirrande att börja prata om tabeller och kolumner för det här, när man egentligen vill säga att personer kan äga hus gemensamt. Sen, eftersom de allra flesta vanliga databashanterare för tiden jobbar med tabeller, och då måste vi översätta till tabeller. Och i samband med det så designar man också frågor, sökningar som man ska göra. Och sen har vi egentligen ett steg till, förutom att bara skapa tabellerna som till exempel ser ut sådär. Ja, då måste vi fundera över prestanda. Nu har jag 3 personer och 7 hus i databasen. Ja, allting kommer att gå jättefort. Men jag lyckas över förväntan. Jag får 1 miljon kunder och så har vi 3 miljoner hus. Och så ska vi göra en massa sökningar som kombinerar ihop dem på väldigt många sätt. Då kanske datan också är långsammare. Och vi behöver fundera på prestanda och lagringsstrukturer. Och i grundkursen så hade ni ett projekt, alltså ni har egentligen gjort modellering och suttit och skrivit CreateTable. Men index och sånt här, snabbhet, var det något som vi tittade på i grundkursen? Det tror jag inte, nej. Vad index är för någonting, det är att man lägger på extra datastrukturer i databasen. Interna saker i databasen som gör att det går snabbare att söka. Och ett index är ju som indexet i en bok. Att ska jag leta till exempel efter tredje normalformen i en bok, så kan jag börja läsa från början där och läsa och läsa och läsa tills jag hittar upp den tredje normalformen. Eller så går jag till indexet, och det heter ju index på engelska här, index går det. Och så letar jag rätt på T kanske jag kan söka på, third normal form. Och så ser jag att det står på sidan 719, och så bläddrar jag till 719 och så hittar jag det. Och det går mycket fortare. Dels förstås eftersom indexet var en bokstavsordning. Och sen eftersom indexet är 10 sidor att bläddra i istället för 700. Innan vi kommer in på hur man väljer index så ska vi prata lite mer om tabellerna och sånt här. Hur mycket gjorde ni i grundkursen när det gällde främmande nycklar och sånt här? En hel del. Ja, så att till exempel om jag skapar en hustabell här med nummer och adress. Hus 7 och hus 8 lär jag behöva. Och vägen 2 och torget 3. Så i den här ägertabellen här med person och hus och procent. Ja, när man skapar den tabellen så har vi ju kommando create table. Äger och man räknar upp alla kolumner som man har. Och när det gäller till exempel huskolumnerna, ja, då säger man att hus är ett heltal. Något null skriver jag dit också.
som ett sånt här villkor, för att det känns inte riktigt meningsfullt att ha en rad i den här tabellen för att en person inte äger ett hus. Där är det bara ägarsambanden som ska lagras. Och sen skriver jag då references. Hus. Nummer på det här viset. Och fler. Förresten, vad är det som är nyckel i tabellen här? Ja. Person och hus tillsammans. Sen är det inget fel att lägga på en extra nyckel som man bara jobbar med internt och så. Låt oss säga ID. Som de kanske numrerar automatiskt som agentifält. Det kan underlätta att när jag har ett program som jobbar mot det här så kan det vara lättare att prata om rad med ID nummer 4 än raden med person lika med 2 och hus lika med 8. Och man kan använda det som numrering så att man ser vilken ordning man har lagt till. Automatik som säger att den automatiskt kommer att koppla ihop de här två tabellerna i SQL-frågan. Jag måste skriva dit uttryckligen att i mitt jordvillkor att hus ska vara lika med nummer. Ja, vad är det jag har för nytta av att det står references i min create table? Ja, jag antar att man inte kan lägga in hus som inte finns i hus i ägget. Ja. Egentligen så, databashanteraren ser till att upprätthålla den här som vi kallar det, referensintegriteten. Vad man än gör, försöker jag lägga in någon som äger hus nummer 9 här? Nej, då får jag inte göra. Försöker jag ändra den här 7an till en 9? Nej, det får jag inte heller göra. Försöker jag ta bort rad 8 här? Nej, det får jag inte göra. Då skulle 8an här referera till ett hus som inte finns. Försöker jag ändra 7an till en 6a? Nej, det får jag inte heller göra. Så databashanteraren håller koll på det. Och jag skriver upp integritetsvillkor, eller på engelska integrity constraint. Till exempel referens. Och det är väl, får man säga, en av de stora fördelarna med databashanterare. Det hjälper till att vi inte får data som motsäger sig själv. Till exempel att man har referenser till hus som inte finns. Jag sa att man kunde inte lägga in där. Och det som händer när jag bara har skrivit så här är att transaktionen avbryts. Jag försöker lägga in hus nummer 9, eller en referens till hus nummer 9. Ja, då får jag inte göra det. Jag får ett fel. Nu kan man göra andra saker här. Kanske inte just när man lägger in saker, men om man försöker ta bort hus 8 här. Jag delete från hus, where nummer är lika med 8, eller where adress är lika med 2 i 3. Ja, då kan man tala om, nu måste jag leta rätt på exakt hur man skriver det, för att säga fel. On delete cascade ska man säga, men jag måste kolla att det står så. Olika ut i olika databashanterare och
Ondilit cascade. Kaskad är en kedjereaktion kan man säga. Och det som händer här när jag försöker ta bort hus 8, det är att jag får inte ett fel, utan istället så går jag till den här ägartabellen och tar bort de rader som refererar till hus 8. Ja, är det bra eller är det dåligt? Bra, vadå? Jag skulle nog säga att vadå. Det drog ju på. Ska jag kunna ta bort ett hus och så försvinner ägandet? Det känns ju naturligt just i det här sammanhanget, skulle jag säga. Men det beror lite på tillämpning. Ska man kunna göra så? Eller måste man först ta bort ägarkopplingen? Ja, det beror ju på hur tillämpningen. Säg att man har ett företag med anställda och avdelningar. De anställdas rader refererar till avdelningen, så man vet vilken avdelning man är anställd i. Och tar jag bort en avdelning, ska de anställda då försvinna ur databasen? Ja, kanske inte då. Å andra sidan, om det är konsulter som man har hyrt in på timmar, ja, då kanske man ska bort. Så att det beror helt och hållet på tillämpning. En annan variant är att man kan säga on update. Det ska jag. Om jag ändrar 8 här till, låt oss säga, 10, ja, vad händer då? Jo, då ändrar den de där också. Så det kan vara ett smidigt sätt om man av någon anledning skulle behöva ändra på huset. Sen finns det i en del system on delete set 0 och on delete set default. Men jag ska inte lova att det funkar i SQL Server, så att glöm bort att det är så. Vi använder ju create table här för att skapa tabeller. Och överhuvudtaget, om man ska skapa objekt i datan, till exempel tabeller, så är det create-kommandot man har. Och om man ska ta bort en tabell, ja, då heter det drop. Och samma sak för triggers och vyer och andra saker. Då ska man ändra, som man också sa, på alter table. Till exempel för att lägga till kolumnen. Det här påminner ju lite om kommandorna för att lägga in, ta bort och ändra på data. Men tanken är ju att det här, de här kommandorna som jobbar med schemat och de här kommandorna som jobbar med datan som ligger i tabellen. När det gäller att göra vanliga ändringar i databasen, då är det sånt som man gör ofta. Och ändra i schemat, lägga till nya tabeller och sånt, det gör man sällan. Det är det som är tanken med hur databashanteringen är konstruerad. Så att börjar man göra en databasdesign som går ut på att det skapas en massa tabeller. Till exempel att jag har ett diskussionsforum och så kommer jag att få flera miljoner inlägg efter ett tag skrivna i forumet. Och för att det inte ska blir för mycket data i varje tabell, så hittar jag på så här. Ja, varje ny användare som registrerar sig så skapar jag en ny tabell. Jag kör ett create table-kommando och så lägger jag in den användarens data i den tabellen. Det är förmodligen fel sätt att göra det. För då kommer man att få tusentals användartabeller. Och det är inte så vanliga databashanteringar, inte SQL Server heller, är tänkt att fungera. Det kommer inte alls att bli snabbare att söka de där tusen tabellerna. Istället för att ha en enda stor tabell.
Tvärtom så kan det bli väldigt, väldigt mycket långsammare. Så ofta ändra på vanliga data, men sällan ändra på schemat, alltså databas och mäktar i typ av tabeller och vyer och sånt. Hur är det med normalform? Jag bläddrar tillbaka lite här med det jag tänkt att säga. Normalform. Pratar ni om det i grundkurs? Jag tror att ni gjorde det. Första, andra, tredje normalform. Kanske BCNF också. Nej. Vi ska prata lite grann om det också. Men jag tror att vi kör det efter rasten. Yes, sir.